I den här uppgiften så har jag det här talet 6 gånger 10 upphöjt till 6. Och Jag ska ta reda på vad en tredjedel av det här talet är. Så jag tar talet 6 gånger 10 upphöjt till 6 och så delar jag det med 3. Och Här så har jag en multiplikation här mellan 6 och 10 upphöjt till 6. Så då kan jag välja att utföra den här divisionen först. Så 6 dividerat med 3 är 2 Multiplicerat med 10 upphöjt till 6 på det där sättet.